grusbusarvägen. Jävlar! Oj, dit skulle vi, där skulle vi. Jävlar! Bra specialsträckta. Skrotnissekonstruktion. Lägg den här i sidsjön och så kör vi räkfrossa där. Vi ställer den här. Det blir nog bra. Här var det en barnvagn. Offroad ABS. Så man blir extra offroadig och äventyrlig. Men vilken fin väg, hörni. Vad är det här för något? Det vore ju trist med. What the? Oj, vad fort han kör. Ja, jag hamnar bakom den här spiten, alltså. Jag kommer. Stadsnära offroad, vet du, grusväg här. Ingo. Han stal platsen av hon. Hon körde runt för hon skulle få tanken på samma sida att hon körde. Så drog hon. Ja. Sista svängen nästa helg kanske. Hej! Jag hörde någon. Jaha, jävla bra räckvidd det är alltså. Ja, ja. Nu ska vi till Estland igen. Ja. Du är nytankad eller? Ja. Jag har en kaffetermos men bara två kåsor. Ja, men det är bra. Jag tänkte vi skulle bara åka ut mot Lörudden där och så ner mot naturreservatet, alltså på andra sidan Björkefjärden. Det finns det en fin stig som man kommer ner till något som heter Borgasand. Där kanske du har varit med båt. Ja. Så dit tänkte jag att vi kan åka och så kan vi ta lite kort på Magnus hoj där i sanden när han står och stegrar med honom. Ja, tvättat. Det ska vi nog ordna. Kolla där då, det är ju den där jävla... Jag frågar vad vi ska göra. Ska vi åka motorvägen då bort till... Ja. Nej. Det blir tajt där framme. I mixen. Fantastiskt. Ja, det är några tappra. Vänster. Sån här väg, de håller ju på att gräva rör här ute också. G-
grusbusarvägen. Jävlar! Det var djupt. Ja. Höger sida var djupt. Det går ju, jag är i farten. Jägarnas lilla koja. Det är en till sån här liten grus. Den gamla vägen kanske det var här. Lite kort. Kort och snärtig. Fikabord. Såg lite så halvfärdigt ut. Ja, pinnarna har... effektiva farthinder i alla fall. Tycker jag. Man ska ju svänga här. Borde ju gå och köra fortare med hoj på de här. Ja. Störa någon på en dag som den här eller? Oj, dit skulle vi, där skulle vi. Ja. Nej, här. Här. Upp här. Ja. Ja. Så är man äventyrlig kan man ju köra ner här med bilen också, men... Och så lite lösan. Det var inte så lös nu när det var... Oj, jävlar! Det är sandigt.
en stubbe mitt i vägen där. Och så kan det ju vara halkiga rötter. Hålla rötter. Ja, man kan ju ta vänster på den där sidan om man hamnar rätt i tid. Det är någon annan som har varit ner här, ser ut som. Det ser inte ut som fyrhjul. Det ser inte ut som fyrhjul det där. Ett fint litet ställe. Jaha. Jag får hitta någon rot där eller där uppe. Fredde. Här. Där då. Sanden. Jag stod och tog av mig hjälmen så jag höll på att få allting inskottat i hjälmen. För mig det stod någonting här. Det är vi som bekostat grillplats, bord och dass. 2010. Åke. Ja. Och så är det någon som har taggat. Liksom. Det enda som fanns att tagga. Det är en väldigt fin badstrand. Ja. Väldigt fin badstrand. Jag ska kolla på kartan. Vi tar en kaffe eller? Ja. Kommer du upp där eller? Behöver du hjälp? Du måste ta det med fart tänkte du. Den där stackars tallen. Vad har han gjort dig? Det är kul att köra i sanden. Nästan jämnt. Ett är ingenting i princip. Ja, alla med, allting med. Det är liksom sand nästan hela vägen upp till parkeringen. Och sten här bredvid. Jaha, de har en otäck sten här också på. Oj! Hard rot. Och så sand.
Man blir varm i kroppen direkt i alla fall. Åh jävlar! Men vi åker ner mot Galtström då. Det går ändå upp till vindsnurrorna eller? Det har varit mindre i alla fall. Det har varit inte fyrhjulingsspår längre. Det är jävligt stenigt här, jag hoppas det. Nej, det ser bra ut. Halkigt här i alla fall i gräset. Väldigt halkigt. Vad fan, ja, den är ju upp till den här masten. Eller vad fan det är. Jag tänkte liksom, varför har de gjort en sån här stig här ute? Så? Ja. Bra specialsträcka. Han har ju en jävla båt. Oj, den plankan hade ju... precis. Galtström. Vi ska hit va, eller? Ja. Fint då med björkarna. Ja. Huset. Ja. Ja. Var ska vi då? Är vi dit eller? Ja, räk för oss i båt. Det är då som är elda eller? Det ser ut som en sån här skrotnissekonstruktion. Jävla grej. Ja, det blir fikabord och grejer då. Väldigt fint. Man sitter här. Ja, det var ju fint. Här kan man ju sitta och frysa medan man fika. Ja. Oj jävlar. Ja. Ja, det var häftig den här. Ja. Vad har de gjort med den där, säger ni? Vad har den varit till?
Men har du stått där eller har de byggt upp han där liksom, eller? Ja, precis. Så kajen var ända där inne förut. Ja, det ser ju där framför. Det är ju något. Nej, står bara om Gallström. Då satt han skrotnisse och körde den här. Ja, det var ju främ. Vad har den här använts till då? Okej. Räkfrossa. Räkfrossa båt. Lägg den här i Sidsjön, vet du, så kör vi räkfrossa där. Det är plan B om man blir arbetslös. Man skulle ju ha haft en sån här med en liten lyftkran på och så bara tagit med sig motorcykeln och levt på botten så här. Det vore något det. Var kommer man då? Törs vi? Eller är det någon som äter upp oss? Det ser ut som att det går en stig tillbaka åt det där hållet. Järnvägen. Jaha, nej, då kommer man bort dit till nå. Nej, vi kör över här. Man kommer till Lubban där. Här, hit kommer man. Här kommer det någon på fyrhjuling. Ja. Ja. Bommen är öppen. Det såg inte ut att fungera på länge. Ja. Oj. Ja. Det står inte vart de går eller. Kolla här då. Är det någon som har ställt båten? Kändes som en jävla pundare som har stulit den här och ställt den här. Oj jävlar. Funkar är det på vagnen? Vi ställer den här. Det blir nog bra det. Det kändes som en konstig så här att ja, men här, jag åker och ställer den här. Eller är det någon som jobbar på SCA? Jaha. Den kanske är stulen någonstans. Och... Ja, precis. Det händer mycket här ute. Själv båtar och dricker Smirnoff. Oh.
står en bil. Så kanske det är någon folk här. Plocka svamp. Så var det sand där. Så står det en till bil. Och här var det en barnvagn. Men någon som låg och sov i den där barnvagnen eller? Oj. Oj, här vart det stenigt. Och här vart det stenigt. Nu kan du skriva i annonsen, hade runt framhjul. Pinne. Ja, jag vet inte riktigt var vi ska åka nu. Om vi ska åka hem över eller om vi... Ska vi åka så vi kommer... Ska vi åka baksidan, Ljungan, tillbaks? Oj, kommer en traktor. Jag kan stanna här. Frågan är om det går att åka där eller om det liksom... Va? Typ. Ja, precis. Allt är äventyr. Det är klart vi ska åka dit. Det är förbi golfbanan är där. Ja. Men ska vi åka bara det här då? Alltså vi är ju här nu, ner dit och så följer den där och så... Ja. Men då kör du på minnet. Ja, jag vet inte. Den där biten har inte jag åkt. Men jag hittar ju till golfbanan. Ja. Sen kan du få ta över. Eller så kan du köra först nu. Det är bara rakt fram och svänga vänster där framme någonstans. Ja. Ja. Geschwind. Oh, vilken läskig korsning. Jag ser fan ingenting. De här borde kanske klippa häcken. Ja, nu är vi vid golfbanan. Vi ska väl rakt fram, Fred, eller? Var på elda. Åkte ni från andra håll, eller? Säkert. Åh, nu måste man ju slå på... Offroad ABS. Så man blir extra offroadig och äventyrlig. Det ser fin ut. Det skulle inte vänster där eller? Ja. Ja, jag såg det. Nej, för den där rakt fram där tog stoppan. Oj. Det ska upp där. Den där tar stopp. Den tar stoppan. Jaha, okej. Okay. Ja. Jag får dra ut på orderna.
Vad ser ni då? Hopp för svängen. Ja, nu måste jag ju tvätta. Ja. Det är ju så mycket lägre. Det är ju lättare att göra sån där moppesväng. Inte lika tung. Ja. Men vilken fin väg, hörrni. Vad är det här för något? Ja, titta. Ja, det kan vara nästan så kunde ta strypgrepp på. Det känns lite halkigt här, va? Alltså såna här vägar, det är ju så magiskt att de får finnas kvar liksom. Tills någon jävel ska avverka så ska de slänga på något. Sen undrar man ju om det är så här. Ja, precis. Ja. Imma igen. Fan. Ja. Oj. Halkigt. Ja. Nej, det är lugnt. Det såg ut som bara som någon avverkningsväg, eller? Ja. Vad fan var vägen, sa du? Här nere. Här. Jaha. Ja, det fortsätter ju på hygge där, tror jag. Vi fortsätter den upp så där, va? Eller är det här? Ja, det ser inte ut vart tar den vägen sedan. Ja.
Nej, ja, det kommer i skotarspåret bara ner mot... ner igen. Det kan gå. Ja, det går det säkert. Det går säkert. Säg till om du kommer fram. Vi är med. Går det inte, eller? Jag kommer. Jag vet inte om jag kan kliva av här. Den här. Den. Hoppa på det så skjuter jag. Var ska du? Framåt bara. Håll höger. Med andra ord. Såg ju så otäckt ut mellan stenarna här. Så otrevliga stenar. Vi svänga höger här framme då, eller? Jo, men den blir ju bättre, för då kommer vi direkt på där vi ska... Om man har handtagsvärme kanske man klarar sig. Oj, jävlar vad halkigt då. Nej. Vi är höger här då. Oj, jävlar. Oj, oj. Här var det hustigt. Massa halkiga löv. Det är nästan, den är roligare från andra hållet, den här vägen. Ja. Plankan bara som låg. Inte mycket till fäste. Oj. Oj. Ja. Ja, det vore ju trist med. Värre om det första. Det är någonstans längs den här sträckan, men ja, det här var väl en fin tur. Får gasa lite. Ja, då får vi se nästa helg då hur det tar sig.
Och det kommer ju fler. Måste varva lite utanför köksfönstret så. Hej!